När blev komplexitet en accepterad del av IT? Varför fortsätter vi att lägga till mer infrastruktur, mer kostnad och mer risk för att få PC-baserade plattformar att göra det de aldrig var byggda för? Det finns ett bättre sätt. IBM Linux One. Byggd för ändamålet modernisera med load. De flesta verksamheter valde aldrig komplexitet. De ärvde den. Server för server, licens för licens, workaround för workaround. Men moderna workloads förtjänar en modern plattform. IBM Linux One ger företagen säker, effektiv och skalbar grund för kritiska Linux, AI, container och data workloads. Load hjälper kunder att ta steget från x86 till IBM Linux One med rätt strategi, rätt arkitektur och rätt genomförande.